God morgon guys och välkomna till en ny vlogg. Alltså jag har precis gjort universums mest idiotiska nybörjarmisstag. Alltså oh my god. Jag ska strax iväg, men jag kände att jag vill spela in en video till er innan jag drar. Så att jag sätter mig, startar igång The Sims, skapar Bell i The Sims och fett mysig video. Sen tänker jag att ja, men perfekt, jag ska redigera lite fort innan jag åker iväg. För över filerna från minneskortet till datorn. Vet ni vad jag inser då? Jag har inte ens filmat skärmen. Så att ingenting av det jag gjort i spelet har liksom filmat. Så att jag har en video där man ser mitt ansikte när jag bara, åh ni över det här, åh ni över det här. Men that's it. Alltså jag är så jäkla irriterad. Och alltså en sån här video, jag vet inte om den blir bra ifall jag spelar in den en gång till. För att hälften, eller jag tycker i alla fall, hälften av videon är ju liksom ens spontana reaktioner, vad man hittar för nytt och roligt, liksom hur man reagerar på spelet, kort och gott egentligen. Men jag menar, jag har ju verkligen skapat Bell så noggrant jag kan. Ska jag göra det en gång till? Det kommer ju bara bli så här. Nej, jag vet, fan. Så jävla irriterande. Ja, vi ska träffa Marcel. Han är ju den som har träffat Bell absolut mest. Saken är att Marcel var ju med mig när jag hämtade Bell. Så av den anledningen är jag väldigt bekväm med att låta Bell träffa honom. För att jag vet inte hur mycket ni känner till och vet. Men helst så ska ju en valp inte träffa någon utanför familjen de närmsta typ så här en, två veckorna. Men just för att Marcel var med och hämtade henne, hon satt i Marcels knä hela vägen hem till mig, och det var ändå en och en halv timme bilväg. Så jag är så bekväm med, liksom, med att de umgås. Det är faktiskt jättegulligt. Alltså den sidan, jag tror inte ni har sett den av Marcel, men han har fett med kärlek i sig. Men det var så här, nu har det kommit fram. Eller jag har sett det nu med den här valpen. Alltså, ni kommer säkert få se det i någon av hans vloggar. För att tro mig, jag kommer med Bell dit många, många gånger. Men Marcel, det jag vill komma fram till, han har ju blivit sjuk. Alltså jag bara, nej stackaren. Alltså han är sprängsnorig, hostig, ont i halsen, säkert lite febrig. Han har haft svårt att sova, han har känt sig svimfärdig. Det har snurrat. Och jag vet hur det är, för att när jag blir sjuk, alltså jag är verkligen så här, jag känner mig döende. Jag tror att världen ska gå under. Och det enda jag vill är att så här, jag vill bli omhändertagen. Så att vi ska ta bilen nu, raka vägen hem till Marcel, tryck in honom i bilen. Och sen ska vi till Max, för att Max hamburgare, sorry, det mår alla bättre av. Alltså guys, ser ni det här vädret? Alltså, det har ju varit dåligt väglag i typ, vad är det, 3 dagar nu? Alltså så här riktigt dåligt väglag. Men jag känner bara så här, nej. Man bara, vill Amir ha mat, då kommer han skaffa mat. Guys, om det är någon av er nu som bara, shit Amir, hur gör du med Bell när du åker bil? Hon, ni kanske ser det. Hon ligger i sätet bredvid mig här. Det är ju lag, det hoppas jag att alla ni med hundar känner till, att det är lag på att hunden måste vara, alltså liksom, den måste vara fast på något sätt. Du kan ha en hundbur som du spänner fast i bilen. Du kan ha ett bilbälte så att hunden liksom är fastbänd via ett bälte. Det finns faktiskt flera olika alternativ, och det tycker jag är riktigt nice, för att alla är olika, alla tycker vi olika, alla tänker vi olika. Jag har valt hundbilbälte, det tycker jag blir bäst. Så Bell sitter här bredvid mig nu med sitt lilla bälte. Jag tror böter är typ så här, se snuten dig och du inte har hunden liksom fast. Det är typ så här 1 500, du får pröjsa. Så att det är en onödig summa pengar. Och sen först och främst för att onödigt att riskera hundens liv. Om det faktiskt skulle hända något, för man vet aldrig vad som händer i trafiken. Men jag köpte ett bilbälte, vad kan det ha kostat? Saken är den att det fanns lite dyrare bilbälten också i sopbutiken. Men hon som hjälpte mig sa det, hon bara, det är fett onödigt med de här. För hon berättade att anledningen till att de är lite dyrare. Vad hände där? Nej, men det hon berättade för mig var att anledningen till att de var lite dyrare är för att de är krocktestade. Men hon sa att det är så jävla fult, för att när man gör såna här krocktest, man gör dem alltid utifrån människan. Så att det liksom är så tryggt som möjligt för människan vid en krock. Som hon sa det, hon bara, folk blir lurade. För att folk tror att när de köper ett hundbälte som är krocktestat, då tror de att det är krocktestat för hunden. Men hon berättade att alla de här testen görs utifrån människan. Så att jag sa det, jag bara, fuck that. Jag bara, då tar vi liksom något annat, liksom inget påhitt. Eftersom att jag är så extra, jag har självklart gjort en egen hamburgare. Jag tog deras umami-burgare för att den är så jävla god. Jag tar alltid den med kött, men jag älskar halloumi, så att jag tog umami-burgaren med kött och halloumi på. För att jag skulle aldrig någonsin, tror jag, vilja käka en hamburgare med bara halloumi på. Jag vet inte, det hade bara känts att
klent. Så här, hallå, vart är pålägget? Så vi kör lite extra, en umami-burgare med halloumi på köttet. Här har vi födan, vi har green and garlic dip, vi har mozzarella sticks, pommes och sen ska vi kika på den här. Alltså, ser ni vad gott? För fan vad vilt. Nu jävla hugger vi in, eller vi väntar på Marcel. Vad har vi beställt? Jag beställde halloumiburgare. Jag beställde lite chili cheese tops. Lite mozzarella stick. Och umami fries. För fan vad vilt. Alltså en köttburgare med halloumi på. I live. Alltså så jävla gott. De har handsprit här. Ja, de har handsprit. Fräscht. Marcel är redan klar, han orkar inte mer. Och roligt att jag är fett mätt, men det är så gott. Nu har vi minglat färdigt här, eller hur? Mm. Vi ska röra oss mot Starbucks faktiskt. Jag och Marcel har med oss våra datorer, så vi kände att vi sätter oss, beställer något gott att dricka. Och så kan vi få lite jobb gjort, vara lite produktiva. Eller? Okej, guys, vi behöver tanka innan vi kan köra iväg. Välj kvalitet, tanka. Vi ska ha miles 95. Och nu jävlar. Så nu är vi inne på Starbucks och alltså jag kunde inte bestämma mig vad jag skulle ta, för att jag var sugen på något varmt att dricka. Men allt varmt som jag brukar köra härifrån innehåller koffein, och ni vet varför jag inte dricker koffein. Så att det blev en... Gud, varför? Jag bara går larmet nu. Nej, men det blev en frappuccino. Vad heter den? Marcel, vad heter den? Frappino. Frappuccino heter det väl? Frappuccino. Här heter det väl? Espresso och se frappino. Skitsamma! Jordgubb, grädde. Man bara, fett gott. Sen bjöd Marcel på en blåbärsmuffins. Alltså. Och Belle här har myst med sin tuggpinne. Alltså, hon älskar de här. Skrön. Hej igen, guys, jag är tillbaka hemma nu faktiskt och är ute med Bell på en liten runda. Nu är vi faktiskt ute en snabbis bara. Det var någon som frågade, för ni såg att hon inte hade någon koppel på sig i den här valpvloggen, eller vad man ska kalla det. Det var flera faktiskt som frågade så här, varför har hon inte sitt koppel på sig som jag har visat att jag har köpt. Och saken är den att jag koppeltränar henne när vi är ute och går, liksom, alltså en ordentlig promenad. Va? Blev du lite rädd, Bell? Hon såg en annan hund. Nej, men det jag skulle säga är att när jag är ute med Bell på liksom lite mer gåpromenader, då vill jag absolut koppelträna henne och liksom se till att hon blir bekväm med det. Men när vi är ute snabbisar och syftet är att hon ska liksom kissa, bajsa superfort och sen in igen, alltså jag känner att då kan jag skippa koppel liksom, för att vi rör oss liksom i området där vi bor, alltså knappt så här iväg från huset liksom. Så att, ja, nu väntar jag på att hon ska bajsa. Hon har precis kissat, men en liten bajs, sen är jag nöjd. Hej guys! Hej! Hej! Ni är så gosiga, vad har ni gjort? Vi har åkt pulka med våra vänner. Är det eran? Japp. Gud, jag vill typ köpa en stor sån, för det ska finnas för vuxna. Finns men jag, ja, men jag vet inte vart, för jag vill liksom också åka sånt där. Och sånt där är ju skitroligt. Ja. Nej, fattar jag, vad kul. Jag tipsar om den här backen. Det heter Mördarbacken. Mördarbacken? Ja. Day two. Hej guys, jag tänkte prata lite allvar med er. Jag har ju inte haft, eller jag har inte känt av min ångest liksom fullt ut en enda gång sedan jag bestämde mig för att sluta med koffein. Så att, alltså jag är verkligen så tacksam för det. Alltså jag har inte liksom fällt en enda tår, verkligen inte haft ångest. Men, igår kände jag att så här, jag bara, det är någonting som smyger sig på just nu. Sakta, men absolut säkert. Jag vill inte säga att jag fick ångest, för att det gick liksom aldrig så långt. Men jag kände bara så här, bara, okej, vad gör jag nu? Antingen flyr jag från det, som jag alltid gör, det är expert på. Eller så får jag bara liksom acceptera det, gilla läget. För att det är okej att må lite sämre ibland. Det är verkligen okej. Så att jag kände att nej, nu ska inte jag liksom fly iväg, distrahera mina tankar, utan... det är okej, ibland får man vara lite lägre. Livet ser ut så. Så att jag kom upp hit, drog igen persiennerna, tände doftljus i vartenda litet hörn som gick typ. Och så började jag kolla på en serie som heter How to Get Away with Murder. Det är Dogge som har tipsat mig om den. Och sen igår eftermiddag har jag sett 8 avsnitt. Jag ska börja på nummer 9 nästa gång. Alltså det är en sån jävla, jävla bra serie. Har någon av er sett den? Alltså, kommentera. Jag måste veta om jag har några liksom How to Get Away-vänner, för att, alltså,
Alltså jag kommer bli så ledsen när det tar slut. Det finns 3 säsonger på Netflix och jag skulle gissa på att, alltså det är de 3 som finns, det är inget mer. Men alltså, jag kommer bli jätteledsen då när det är slut. Alltså bästa serien verkligen. Nej men, jag tror att just för att jag liksom accepterade läget och liksom inte gjorde någon stor grej av det igår, så vände det. Det blev liksom aldrig någon riktig ångest, utan jag bara liksom var hemma, myste, tog hand om mig själv och mådde verkligen mer än okej. Idag har jag faktiskt ensamtränat Bell för första gången. Jag gick iväg och handlade lite käk på Hemköp här där jag bor. Jag ställde faktiskt min vloggkamera i hallen för att jag ville kunna se vad hon gör och hur hon reagerar på att jag för första gången inte är hemma. Och jag var borta i totalt 8 minuter enligt kameran. Och från 1 minut fram till 5 minuter sprang hon lite så här fram och tillbaka till dörren. Hon liksom, hon pep, hon verkligen lät, det gjorde hon. Men efter 5 minuter fram till att jag kom så var hon faktiskt alltså mer eller mindre tyst. Så att det känns positivt. Jag har inte räknat med att hon ska vara helt okej liksom från första gången. Det är jätteorimligt. Men, nej men jag tycker hon skötte sig bra. Ni kan få se en liten snutt. Ska såklart tacka för att ni umgicks med mig igår och ja, vi ses imorgon med en ny video. Bye!